the White House. Så sa Donald Trump så sent som på söndagen. Samtidigt kommer uppgifter om att Melania Trump vägrar flytta till Vita huset. Åtminstone för tillfället. Enligt en källa till New York Post vill hon bo kvar i New York tillsammans med sonen Barrow. Källan uppger för tidningen att valrörelsen varit påfrestande för pojken och att Melania Trump vill minimera förändringar för sonen, som just nu går på en privatskola på Upper West Side. Donald Trump själv har tidigare uttryckt förhoppningar om att kunna spendera så mycket tid som möjligt hemma i New York. Planen är att hans Trump Tower på Manhattans 5:e aveny ska bli New Yorks Vita hus. Även om Melania Trump just nu inte är så sugen på en flytt till Washington DC, säger en källa till New York Post att hon kommer göra allt som krävs som första dam. Och att det är möjligt att hela familjen flyttar när sonen avslutat det pågående skolåret.